Så, och med detta, nu är ni redo med pennor och papper. Nu kommer en forskare in på scenen och lär dig mycket siffror och sånt där, tror jag. Och med detta intro så släpper jag in Johan Tegmark, forskare i Sköndalsinstitutet men också del av forskningsenheten på Riksdagsförbundet. Välkommen in. Tack. Hej allihop. Hej. Jag ska bara börja med att säga att jag känner igen vissa av er som jag kanske lyssnat på mig tidigare. Om det är så att ni uppfattar mig som lite extra virrig idag, så ska jag säga att det beror på att jag tar igenom en sjuk son i annat fall. För att man sår i någon. Jag ska bara börja med att säga det. Och om jag virrar till det så räck upp en hand bara, så ska jag liksom försöka backa och bli tydligare. Johan Renmark heter jag, som sagt, och jag är forskare vid Ersta Sköndal högskola. Jag har varit där sedan 2009. Innan dess så var jag på Handelshögskolan här i Stockholm fram till 2008, där jag diskuterade på en avhandling om medlemskapets betydelse. Det är precis det jag ska prata om idag. Men sen 2009, när jag flyttade till Ersta Sköndal högskola, så har jag också jobbar jag också vid Riksdagsförbundet. Så jag har en delad arbetstillvaro. Forskare, och sen är jag också då samordnare för forskning och utveckling på Riksdagsförbundet. Delar av det som vi hörde om tidigare, har vi berättat om, är sånt som jag har ansvar. De här forskningsrapporterna som ni kan hitta på RFs hemsida under forskning och fakta. Finns det 60-tal forskningsrapporter med alla möjliga ämnen. Väldigt spännande, och jag är väldigt, inte för att det är min drift av de här rapporterna, men en del kan man skriva på mig. Men jag är väldigt stolt och jag är väldigt glad över all den kunskap som faktiskt finns där. Det är väldigt viktigt. Men nu ska jag prata om medlemskap. Jag ska prata om medlemskap i ideella föreningar. Och sen är det en under titel här, mångtydig relation i förändring. Det låter lite kritiskt, men jag tror att ni kommer bli varse vad det betyder. Vi har lite drygt en och en halv timme. Vi har lunch enligt schemat i 12:30, men jag kommer köra över den lite grann, eftersom man har stulit 20 minuter från mig nu. Bara så ni vet. Vi kommer ta en paus någonstans efter 50 minuter, för att då behövs det bytas band och då får ni resa på, ni får inte komma härifrån. Okej, och jag hoppas att jag kommer att producera det, för att ni är ju jättebekväma med medlemskap. Det är ju sånt som ni tar för givet väldigt mycket, det gör jag också. Men jag hoppas att jag kan peta lite i magen, att det gör lite ont någonstans till någonting av det jag säger. För att det är nämligen så att det här medlemskapet, det är ju så otroligt centralt för hur vi organiserar, inte bara idrottsliga aktiviteter, utan överhuvudtaget föreningsaktiviteter i Sverige. Och det är någonting vi ska vara väldigt stolta över, det är någonting som vi behöver vårda, även om vi tar för givet, så behöver vi faktiskt fundera rätt mycket på det här. Och inte minst, mycket av det som jag sa, i förhållande till i framtiden. Hur ska vi associera människor till organisationer, i det här fallet föreningar? Hur ska man tillhöra en organisation i framtiden? Jag kommer att prata om medlemskapet utifrån de här tre punkterna. Ännu mer kryptiskt då, men jag är forskare så jag kan ju tillåta mig att använda lite konstiga ord. Medlemskap som proxy. Jag ska snart förklara vad det betyder. Jag kommer också prata om, och det här kommer jag nog att prata mest om faktiskt, medlemskapets betydelse, och då är det lite generellt, men framförallt ur ett ledarperspektiv. Alltså hur ledare ser på den här relationen mellan individ och organisation. Och sen kommer jag på slutet bli lite mer spekulativ och ta ut sängarna lite grann. Vad är det här medlemskapet på väg någonstans? Och därmed folkrörelserna eller våra ideella föreningar. Vad är de på väg någonstans? Det tål att fundera på. Och sen så vill jag att om det är något, inte om ni tycker att jag vill det, men om det är något som ni vill fråga, så gör det under hand. Spara inte det till slutet, för att jag tror att det kommer bli väldigt knappt på slutet. Det är så himla mycket jag har att säga, så att jag kommer köra ända in i kartet, så att säga. Så ta frågor under tiden. Men då får ni också leva med att jag kanske klipper
vissa frågor för att vi ska gå vidare. Men det får ni göra. Någon fråga så? Nej, bra. Då kör vi. Världsmästare i medlemskap. Sverige är världsmästare i medlemskap. Här är en graf. Man kan göra massor med sådana här grafer. Det finns massor med mätningar. Vad är det medlemskap? Antal medlemskap. Här är det snittat på befolkningen. Den här grafen är inte optimal. Jag har misslyckats, det har ramlat bort några länder. Ni ser att det är fler streck än våra länder. Men det är inte det som är poängen. Poängen är att man just gör så här. Man räknar antal medlemsstat och ganska ofta snittar man på befolkningen. Och så jämför man över det här. Och så uttalar man sig om vissa saker. Och när man gör de här mätningarna, de görs, har gjorts ganska länge och görs ganska ofta. Och de görs i princip i hela världen. Så många Sverige, precis som i det här fallet, kanske inte alltid topp, men nästan alltid topp 5 i varje fall. Och beroende lite på hur man räknar, beroende lite på hur man definierar medlemskap. Men i Sverige kan man säga att vi har ungefär 30 miljoner medlemskap. Och då är ju den klicken inte där att tänka att ja, då är det ju mer än ett medlemskap här i toppen. Hur många medlemskap har ni? Om jag säger så här. Pratar du alla typer av medlemskap? Ja, ideella föreningar. Ideella föreningar. Om jag nu ställer frågan hur många här inne har minst ett medlemskap i ideella föreningar, så räcker ni upp en hand. Och så har ni kvar den handen. Nu frågar jag hur många har två medlemskap? Hur många har tre medlemskap? Hur många har fyra medlemskap? Hur många har fem medlemskap? Hur många har sex medlemskap? En? Ja, det var sju. Nej, sex. Och sen så sitter du och funderar på, just det, vad är det med den medlemskap? Och sen efter en stund kommer man på att ja, jag hade nog mer än sex i de här. Kanske sju, åtta, nio. För man är inte alltid medveten om vad man är medlem. Trots att det kommer en postgivarkalong man ska betala i året. Men det verkar som att det motsvarar någon slags snitt. Nåväl, det kan vara intressant att räkna medlemskap. Och så. Men varför jag visar det här, jag kan visa det här lite snabbt. Man kan göra lite mer detaljerade jämförelser. USA till exempel så har man ungefär 1,5 medlemskap per individ. Medan i Norge så är det ungefär 2 och här i Sverige är det ungefär 1,5 medlemskap. Så vi motsvarar ungefär vad det verkar vara slags snitt. 50% av amerikanerna har minst ett. Medan här är det mer än 90% som har minst ett. Och då går jag tillbaka här bara, hoppar jag vilt mellan bilderna. Sverige är topp här. Och ni ser att det är ungefär, i det här fallet då, över 90% av befolkningen som har minst ett medlemskap, för det är det man har frågat här. För ungefär 100 år sedan, då var det Turkiet här nere, var det knappt 10%. För 100 år sedan, då var Sverige där nere. Ungefär. Vi hade lite mer än 10%. Men det var där nere i de regionerna. Vi har alltså genomgått en remarkabel utveckling vad gäller medlemskap och föreningsliv under 100 år. Och det är ju vårt folkrörelse Sverige som är ibland stolta över, ibland så kan vi raljera lite över. Men det är ett faktum att folkrörelse Sverige och idrottsrörelsen inte minst är ju en otroligt viktig del i det samhälle vi har idag. Utvecklingen till det vi har idag, som vi såg, kanske stått i huvudet. Det här spelar föreningslivet en väldigt bra. Nåväl, här är det siffror, det är procentsatser och här är det ännu mer. Det här är taget från en stor SCB-studie som kom 2003 där man frågade svenska befolkningen hur det såg ut med medlemskap och så snittade man det på socioekonomiska faktorer och demografiska faktorer och så vidare. Och det är en tjock bok, den är på 300 sidor med bara tabeller, upp och ner, hur mycket som helst. Och det är precis så här, varför jag visar den här delen här, det är för att det är precis så här man brukar närma sig medlemskap. Inte bara forskningsvärlden, för den är specialist på det. Att räkna med medlemskapen och så snittar det på det sättet. Utan även sådana som ni.
i praktiken. Man fokuserar väldigt mycket på siffror. Jag fick innestånd att se det här förslaget till Vision 2020 som vi ska diskutera. Där har ni en siffra. 600 000 medlemmar tror jag det står att ni ska vara. Eller jag ska inte vara ifrån. Och det är precis så det är. Nästan jämt. Fokus på detta antal. Det är någon slags, jag ska inte säga låsning för det låter ju negativt, men det är ett otroligt starkt fokus på det. Däremot, det man väldigt sällan diskuterar är ju det mer kvantitativa. Ja, men vad betyder den här relationen? Vad handlar det egentligen om? Det brukar man slida över och säga, det är demokrati, engagemang, och så går man vidare. Och så är det väldigt, väldigt, väldigt ofta man landar med siffrorna. Och ni ska vara 600 000. Det är ju ett på alla sätt och vis. Men varför skulle det inte vara 700 000? Det är ju ändå bättre. Eller det kanske skulle vara 300 000. Det är en massa pengar över. För det kostar ju en massa pengar att dra in de här människorna. Här är inte alltid man liksom för den här typen av diskussioner. Och vi är inte ensamma om det. Och vi kanske diskuterar det, det vet jag. Men jag kan säga att väldigt ofta så diskuterar man inte den typen av siffror. Man ifrågasätter så här med siffror. Okej. Men siffrorna är viktiga och siffror är viktiga på många sätt. Vad det gäller medlemskap så används de här siffrorna som en proxy för. Det vill säga som ett närmevärde för någonting annat. Om vi då har 30 miljoner medlemskap i Sverige. Vi har 600 000 medlemmar. Röda Korset har, ja, de har 600 000 tror jag. Oavsett, Svenska Fotbollförbundet har någon miljon och så vidare. Så brukar man säga att det här medlemskapet är viktigt för, ja, samhällstillväxten. Det är viktigt för demokratisk fostran av medborgare. Jag tror idrottsrörelsen till och med får pengar för just det. Att vi ska skapa demokrati och medborgarna ska bli demokratiska. Ett socialt kapital brukar man tillskriva medlemskapet. Det vill säga att vi kommer närmare varandra, vi får någon slags sociala band, vi litar på varandra via den här medlemskapen. Och så vidare och så vidare. Massa så här goda saker som vi gillar knyter man till det här medlemskapet. Vi räknar dem och sen säger vi att ja, men det här är samma sak som tillväxt, socialt kapital, demokratisk utveckling. De här siffrorna jag visade förut från den här SCB-studien, den var ju några år från Nacka, men den görs kontinuerligt. ULF-studien, jag tror att det kommer faktiskt tidigare i år, en uppdatering på det här. När den dessförinnan på 2003 publicerades, så de forskarna som gjorde den här studien, de publicerade den här DN Debatt-artikeln där de tog ut, som de tyckte var klon i sina resultat. Föreningar har tappat 500 000 aktiva. Och så för de massa resonemang om det här i den här texten, men det är intressant för det mot slutet. Så skriver de så här. I förlängningen av 90-talets tillbakagång för föreningslivet försvagas långsiktigt samhällets infrastruktur av lokal förankring, gemenskap och socialt kapital. Grunden för den gamla ordningen för tillväxt, välfärd och demokrati gröps ur. Föreningens förmåga att klara återväxten är en fråga som inte bara angår medlemmar, utan alla medborgare. Här konstaterar man att det försvinner en massa medlemmar och då är det risk för de här sakerna. Proxy för antalet medlemmar. Tillmäts då, i det här fallet, lokal förankring, gemenskap, socialt kapital. Grunden för den gamla ordningen för tillväxt, välfärd, demokrati, gröpsliv. Uppenbarligen blir det sämre. Vi till här, och det gör vi generellt, tillskriver då medlemskapen och så här värden. Någon slags spillvärme av att vi till exempel spelar fotboll eller utöva gymnastik eller vad vi nu gör för någonting. Så uppstår den här spillvärmen. Och den är det är ju viktigare, tillväxt är viktigt och demokrati är viktigt och så vidare. Vad jag kommer göra är att jag om en stund kommer ifrågasätta det här ganska kraftigt. Får vi se om ni håller med där. Men den här proxyn är väldigt vanlig. Däremot är det inte här så vanligt att ställa den här frågan som jag sa. Den mer kvalitativa ingången till medlemskapet. Vad betyder medlemskapet egentligen? Och titeln på det här anförandet är ju en relation i förändring. Och det är inte så himla konstigt egentligen. För vad ett medlemskap betyder är på intet sätt statiskt.
Bara några timmar så kan man säga att medlemskapet i ert sammanhang har förändrats. Det betyder inte ens samma sak det jag tänker på medlemskap och det ni tänker på. Garanterat. Det betyder inte samma sak när jag säger medlemskap och någon i Storbritannien säger medlemskap. Och över tid i samma sammanhang betyder inte samma sak över lång tid. 100 år sedan så fanns det medlemmar och föreningar. Idag är medlemskapet väldigt annorlunda. Det är i ständig förändring. Och vilka är det som förändrar det? Då är det vi. Det är inte några andra konstiga krafter som påverkar. Det är vi som förändrar det. Och då är det hoppfullt, för då har vi en chans att göra det här medlemskapet, den här relationen till det vi precis vill att den ska vara. Vi kan skylla på att marknaden och konkurrens och att möjligt kommersialisering och sådär påverkar medlemskapet. Men det är bara vi som har ansvar för det. Ingen annan som har det ansvaret. Jag som medlem, ni som organisationsföreträdare. Men den här frågan är väldigt sällan ställd. Och det är konstigt, för medlemskap har till exempel ockuperat forskare väldigt länge. Men när jag började med ett avhandlingsprojekt 2001 så blev jag faktiskt väldigt förvånad över att den här frågan är ju väldigt, väldigt sällan ställd. Väldigt, väldigt sällan har man gått på djupet vad medlemskap betyder. Man har tagit det för givet och så har man, som jag har gjort en poäng av, att man har räknat det här och så sagt massa andra saker. Hoppas på medlemskap. 2001 så drog jag tillsammans med några för detta kollegor på Handels här i Stockholm en gång ett projekt då, där vi satt medlemskapet i centrum. Och en viktig poäng här är att man ser det som en relation. Och det låter ju självklart när jag säger det, kanske. Men det är ju så självklart, vi tänker inte alltid på det som en relation. Och finessen med det då, att se det som en relation är det att det är åtminstone alltid två aktörer med i en relation. Jag och någon annan. En organisation eller organisationsföreträdare. Och som jag precis sa, att därmed så är det här också en väldigt påverkbar. Jag kan påverka eller ni kan påverka. Medlemskapet i centrum med frågan, vad betyder medlemskapet? Rakt upp och ner. Rakt är ju sådär, kanske som en enkel fråga, men jag har gått i många år och grottade med den här frågan. Och har ännu inte lyckats besvara den, tycker jag, fullt ut. Det är jättesvårt faktiskt, vad det här medlemskapet betyder. Det vi gjorde var att vi tog oss an den här frågan från två håll. Dels från medlemmens perspektiv. Hur ser medlemmen på sin relation till en organisation? Och hur ser ledare på den här relationen? Ledare i det här fallet då får bli någon slags organisationsföreträdare, organisationsperspektivet, ledarperspektivet. Ledarperspektivet är det som det är min avhandling. Min kollega som fortfarande håller på tog sig an det andra perspektivet, medlemmens perspektiv. Vi ställde den här frågan i samma organisationer, det vill säga de här organisationerna. Och nu förstår ni snabbt här att jag kommer att prata om medlemskap inte bara i ett sammanhang, utan jag kommer att prata om det på mycket bredare plan. Men det kommer att vara ett fokus på idrott. IOGT-NTO, Svenska fotbollförbundet, Kooperativa förbundet, Missionskyrkan, Synskadades riksförbund, Lärarförbundet, Röda korset, Socialdemokraterna och Hyresgästföreningen. Traditionella stora folkrörelser eller folkrörelseanknutna organisationer, välkända. Alla är strukturerade som att de är federationer, det vill säga en sammanslutning av föreningar. Och ofta i någon slags regionala eller distriktsorganisationer. Treplansorganisationer brukar kallas de här federationerna. Alla erbjuder någon typ av medlemskap till individer. Det var liksom någon slags grundläggande urvalskriterier här. Det jag gjorde var att jag intervjuade ledare i de här organisationerna. Och ledarna motsvarade då ordförande, generalsekreterare, administrativ, högsta administrativ chef. Och en tredje kategori ledare som vi kallade för ideologer, chefsideologer. Det visade sig att inte alla, men jag tror att det var fem av de här organisationerna, hade då en formell position på nationell plan
i form av en chefsideolog. Någon som tar hand om liksom, det ideologiska arbetet internt i organisationen. Ofta någon som har varit väldigt länge i organisationen var det här. Och då, det fanns som en tjänst, men det fanns också mer erfarenhet. Någon som hade varit där i alla år. Den som hade mest erfarenhet av de här chefsideologerna som jag intervjuade, han hade varit med och organiserat femårsfirandet av organisationen i Råde. Och när jag gjorde intervjuet så var han också med och organiserade 100-årsjubileet. Han var organisationen, han verkligen kunde den här bättre än någon annan. Och den här kategorin hade väldigt mycket spännande saker. De var ofta författare och årsverkare och skrev. Kanske gjorde presentationer till generalsekreterare eller ordförande och skrev på och så vidare. Med drev interna utbildningar. Min då för detta kollega, Svar Anders, han skickade ut enkäter till medlemmar i de här organisationerna. 1000 enkäter i varje organisation. Hans kontor såg i en period väldigt roligt ut, för det var travar med enkäter som han satt och analyserade. Jag kommer inte prata så mycket mer om medlemmens perspektiv. Det är jätteviktigt i det här sammanhanget, men jag kommer prata mer ur ett medlemmens min avhandling, så att säga. Jag kommer hålla mig en hel del i avhandling, det vill säga dels min egen forskning där, men jag kommer ta in en massa andra exempel, bland annat från era organisation, för att förstärka vissa poänger, belysa vissa saker, men också lyfta in lite andra aspekter som jag inte själv gjorde i avhandling, utan som har kommit till efteråt. Är det några frågor så? Ja. Ja, så här såg avhandlingen ut. Men när jag började då med den där avhandlingen så funderade jag, ja, tog man den här frågan. Då tänkte jag på det just det här med relation, och så tänkte jag, vad finns det för andra relationer? Liknande relationer exempel. Då har vi ett medborgarskap, det har vi alla som är svenskar. Och det har andra som tillhör något land. I Sverige så är det här medborgarskapet väldigt väl i lagstiftning. Det finns ganska tydligt spesat på ett sånt här, en sån relation, hur den ser ut och mycket vad som ligger i det, så att säga. Finns i lag. Jag tänker också på en annan sån relation, det är ju anställningen. Alla som har ett jobb är ju anställda, det vill säga det är relationen mellan som individ och organisationen, företag. Eller en del som anställd. Den relationen är också väldigt väl definierad i lagstiftningen. Men om ni skulle roa er med att titta i lagtext efter medlemskap så kommer ni att titta någonting. Den relationen, trots att det då finns 30 miljoner sådana relationer i Sverige, finns det mer i svensklagstiftningen i princip. Den är helt oreglerad i svensklag. Eller inte helt, men det finns väldigt, väldigt lite i svensklag. Så där fanns det ingenting att hämta. Då tänkte jag nästa nivå, det är att gå till era sammanhang, det vill säga organisationens sammanhang. Titta i stadgar. Jag gjorde det i de här nio organisationerna, jag har läst massa andra ideella organisationers stadgar. De flesta tycker det är jättetråkigt, jag tycker det är jättekul med sådana stadgar. Jätteintressant. Oftast, efter ett tag så får man upp en ganska god rutin på det. Och man känner igen det mycket, så att det går ganska snabbt att läsa stadgar. Det är väldigt så standardiserat. Men! Trots det så finns det rätt mycket intressanta saker att hämta i de här stadgarna. Dessvärre så är det ju inte så himla mycket om medlemskap, trots att det är så centralt för hur vi organiserar det hela sammanhanget. Fråga. Ja. Har du inte tittat på någonting jämfört med andra länder om det här med lagtexter till exempel? Ja, det är bra att du ställer den här frågan. När jag började så gjorde jag en, då var jag väldigt naiv. Jag tänkte medlemskap, det vet alla det. Och sen så fick jag en möjlighet att intervjua ordförande eller generalsekreterare från europeiska Röda Korsföreningar. De hade ett möte här i Sverige. Så jag fick en halvtimme med fem stycken från Spanien, och generalsekreteraren ordförande i Storbritannien, finska ordföranden, svenska generalsekreteraren och så är det franska? Nej, franska generalsekreteraren. Och jag fick en halvtimme med dem, ställde frågan, vad betyder medlemskap i ditt sammanhang? Och som sagt, jag var väldigt nöjd, jag tänkte, ja, du kommer jag få massor av spännande grejer. Brittiska ordföranden sa så här,
Ja, jag förstår den här frågan. Vi har ju inga. Vi jobbar med volontärer. Det vill säga frivilligarbetare. Det är helt viktigt för oss. Men vi har funderat på den medlemskap. För vi vet ju här i Sverige att ni har en sån här. Och det verkar ju vara intressant. Men vi har ännu inte infört det. I Spanien så sa generalsekreteraren att vi har två olika medlemmar. Socio och miembro. Socio, det är någon, där är man liksom ansluten via att man har ett arbete. Eller så betalar du och blir medlem, så som vi tänker med den. Men de här två kategorierna har samma, och det är inte alltid samma människor. De har samma rättigheter, det vill säga demokratiska rättigheter. Vi kan ju ta in helt arbetande, men de har ju ingenting att säga till. De ska ju bara utföra jobb. I bästa fall är de också medlemmar, men det är inte alltid så. Sverige och Finland var ganska lika, det är ungefär det jag kommer prata om med en sak kan vara. Och i Frankrike sa personen så här att ja, vi har ju medlemmar, jag har faktiskt ingen aning om några med. Men däremot kan jag säga på huvudet exakt hur många frivilliga det var. Och det är inte det samma kategori människor. För där hade de liksom båda frivilliga, men de hade ju folk medlemmar, det är ju. Och det här är en organisation som sitter i Genève och har en diskussion där de pratar om frivilliga. De pratar också om medlemmar i vissa sammanhang. Och de pratar om helt olika saker. Men på frågan om lagstiftning så jag har tittat lite grann på europeiska lagstiftningar. Men det är också en språklig barriär där. Jag läser lite tyska och lite franska och sådär. Spanska kan jag inte. Där har jag inte tittat. Men däremot så är det skolan jag tittat. Men de har ju medlemskap i Spanien. Det finns några som har medlemmar i våra medlemmar, men det är inte alls vanligt. Så att det jag skulle visa att kvalificerad gissning är ungefär så här. Kanske ännu sämre då, än vi. Nåväl, stadgar. Så här ser det ut i era stadgar. Medlemmar i flera, alltså det fanns ju också paragrafer om medlemskap, men det handlar ju bara om föreningars medlemskap. Men om man då tittar på individen så är det paragraf 6 som säger så här. Jag tänkte gå in i detalj. Det här är ganska standardiserat. Jag kände igen väldigt mycket av det. Men det handlar ungefär om att när är man ansluten och vad har man för rättigheter ungefär. Lite mycket annat. Och det motsvarar ungefär det här. Det vill säga så som det brukar se ut. Ofta finns det paragrafer om medlemskap. Det vill säga hur och när blir man medlem. Vad har man för skyldighet och rättigheter. Väldigt kortfattat. Det brukar vara reglerat medlemsavgiften, det vill säga vad man ska betala, hur och var det bestäms. Och sen finns det paragrafer om utträde, avstängning och uteslutning, alltså vilka grunder för det. Men det här är väl inte vad medlemskap handlar om. Det är en grej, men det är inte hela historien om medlemskap. Det vore ganska torftigt om det vore så. Varför man nu ska prata om de här proxymerna, det ska stå socialt kapital och tillväxt. Det får man inte uttala här. Så det måste ju finnas mer i den här Europa. Det vill säga, det här ger inte mycket ledtrådar, utan det är snarare det här som ska röra. Normer och värderingar, alltså det som vi har i huvudet. De normer och värderingar som vi bär med oss, som individer, i grupp, och kanske till och med i stor grupp, som samhälle. Rådande normer och värderingar är det som faktiskt ger medlemskapet. Den mer kvalitativa betydelsen. Och när man kommer så långt i tankebanan, då kan man göra en liten modell där man kan säga att normer, olika normer och värderingar ger medlemskap med olika betydelser. Eftersom normer och värderingar har inte samma normer och värderingar och de är också flexibla, förändrar sig. Så medlemskapet har olika betydelser. Och de här olika betydelserna återspeglar då på våra normer och värderingar. Bilden är än så länge fast, det vill säga det här är ju en slags slutet system. Jag säger ju också att normer och värderingar kan förändras och då behövs det någon slags input. Jag kommer komma tillbaka till den modellen mot slutet. Öppna upp den, gör den lite mer sanningsenlig. Men det kan man ta med den här så länge. Just det, jag fick information om att mina bilder tillsammans med Karins bilder kommer ni få ut efteråt, så ni behöver inte anteckna förbi om ni tycker att det är viktigt att säga. Och det administreras på något sätt, inte jag administrerar, utan någon annan administrerar. Men ni får bilderna. Okej, vi går vidare. Vad betyder det här medlemskapet då?
Och nu vill jag höra vad ni tycker. Jag har ju ännu inte kommit dit vad man kan säga att det här betyder. Månhan, vad betyder ett medlemskap? Tillhörighet. Förlåt? Tillhörighet. Tillhörighet. Hur tänker du då? Man tillhör en organisation. Ja. Ja. I mer formell än. Ja. Rätten att utöva den aktiviteten som medlemskapet står för. Rätt att utöva aktiviteten som medlemskapet står för. Då tänker du i det här som har intressant. Till exempel gymnastik. Ja. Man får tillgång till någonting. Är det du menar? Tillgång, alltså... Ja. Mm. Identifikation. Hur tänker du då? Ja, man identifierar sig med det som man blir medlem i på något sätt. Tror jag. Mm. Omedvetet eller medvetet. Kan vara gymnastik, det, ja, politik. Det kan vara vad som helst, ja. Ja. Det menar. En del i våra... De normerna som jag har för värderingar, de refererar till mig därför att jag ser en organisation eller någonting. Då kan jag söka mig till den. Jag identifierar mig. Just det. Och det är utifrån individens perspektiv. Rätt att påverka liksom vad som händer i ett del man är medlem i. Just det. Demokrati, säger du då. Är det bara i föreningen man kan påverka, eller finns det någon annan sätt att påverka via ett medlemskap? Jag vet inte, jag vill ställa frågan till dig. Det kan man studera på. Ja. I det här perspektivet, du tror på ledarskap eller representant för organisation som betyder medlemskap och intäkter? Pengar, resurser. Just det. Och då, jag kanske gjorde våld på ditt inspel där, för du sa pengar, jag sa resurser. Resurser kan ju också vara mer pengar. Ja, medlemmen i sig är ju en resurs också. Ja. Vad mer? Ansvar. Ansvar? Vad betyder det du menar då? Ja, du borde vara delaktig personligen. Du får att vara borde vara delaktig? Ja, jag tycker det. Jag vill inte ha normer och värderingar. Ja. Så borde man känna att jag tar på mig ett medlemskap för ett ansvar att förvalta det som förväntas av mig personligen. Är det ömsesidigt det här ansvaret? Det tycker jag, men det kan ju vara inte vara beroende på normer och värderingar. Men det så organisationen har ett ansvar mot medlemmar? Absolut. Har vi löst problemet? Är det här med att komma? Det finns det fler inspel? Kan släcka oss dig. Vill du kan höja oss så länge? Delar av det vi har sagt, eller ni har sagt, kloka saker. Sammanfattar jag på det här sättet, för det är ungefär det ni säger är ungefär det som brukar dyka upp. Jag sammanfattar med de här tre kategorierna. Engagemang, det vill säga jag vill någonting. Det kan vara gymnastik, det kan vara politik, det vad det är för någonting. Jag vill någonting, jag har ett engagemang för någonting. Tillhörighet kommer upp. Med det här jag vill så kan jag kliva in i ett sammanhang som jag också kommer tillhöra som jag är. Och sen aktivitet. Man gör någonting, oftast. Det behöver inte vara fysiskt. Det kan ju faktiskt vara mentalt. Man gör att man identifierar sig med, man tänker på någonting, säger någonting. Engagemang, tillhörighet och aktivitet, det är i varje fall utifrån min perspektiv och min forskning kan jag säga att det här är tre grundpelare i ledarskap. Det är inte alls hela historien, men det är tre grundpelare som är väldigt, väldigt centrala i hur vi brukar tänka på det. Brukar använda medlemskap. Det kan manifesteras som så här. Det här är Hyresgästföreningen som får klass på. På deras hemsida så skriver de under rubriken aktiv som medlem. Som medlem i Hyresgästföreningen har du unika möjligheter att vara aktiv och engagerad på det sätt du själv är mest intresserad av. Aktivitet, engagemang och man tillhör i det här fallet Hyresgästföreningen. Det här hittar man på ett eller annat sätt formulerat på nästan alla hemsidor, i nästan alla dokument, nästan allt som organisationsföreträdare säger kring sin organisation, kring sina medlemmar. På ett eller annat sätt så landar man i det här. Engagemang, tillhörighet och aktivitet på ett eller annat sätt. Okej, nu kliver vi vidare och så fokuserar vi lite mer på mitt avhandlingsprojekt och de ledare jag intervjuade. Nu kommer jag att gå igenom de här punkterna. Det är inte allt de pratar om. Det är några punkter som jag har valt ut. Då är det en hel del citat jag kommer visa upp. De är analyserade. Eller jag försöker analysera om det är meningen att inte ska kunna identifiera organisationen eller personen. Och det är inte heller viktigt. Det viktiga är vad de säger.
Och det här är på något sätt, delar av det här med arrangemanget tillhör ju aktivitet, men det är också lite annat som kommer med här. Som på något sätt adderar på den här historien om medlemskapet. Börja med de två första. Medlemskapet pratar den här personen om att det är centralt för organisationen och för folkrörelsen. På samma sätt då pratar man länkar ihop det med antalet medlemmar. Det här fokuset på siffrorna och medlemmarnas engagemang. Och det har att göra med organisationens identitet och dess existens. Och de här två olika teman, de hänger ihop när man pratar om det här. Och det kan se ut så här. Under rubriken medlemmarna är organisationen så ställer jag frågan så här. Vad betyder medlemskapet? Och så svarar den här personen, det är ju grunden. Medlemskapet är grunden för hela organisationens existens. Lite som vattnets betydelse för sjöfarten. Finns inte medlemskapet och medlemmar så finns inte hela organisationen så som vi känner den idag. Då skulle det bli något helt annat och det är svårt att tänka tanken fullt ut vad det skulle betyda. Rätt poetiskt. Som vattnets betydelse för sjöfarten. Ta den och gör allvar av den. Ta bort vattnet. Vad händer med båtarna då? De ligger på land, det kan inte göra särskilt mycket. Det vill säga att tar ni bort medlemmen i era sammanhang, då kommer ni ligga där som en båt på torra land och inte kunna göra särskilt mycket. Helt centralt. Det är ungefär som att säga att det är lika stor betydelse som meteorologens inverkan på vädret. Det är ju egentligen bara en pastisch. Det är en bild vi har. Vi tror att det är så. Det kanske är det som är problemet om vi ska gå och öka medlemskapet, att vi måste titta på medlemskapet utifrån en annan grund, en annan paradigma. Mm. Ja, det var vågad tanke. Det är den som vågade dra ut den där tanken, kan jag säga så långt. Du får chans. Då ska jag utmana dig. Då ska jag säga så här att ja, det kanske är så. Men jag skulle nog vilja hävda att det faktiskt, så som ni och så många andra, alla ideella föreningar faktiskt, är organiserade idag. Så stämmer det? Ja, men det är ju därför att vi är ju i den normen vi är idag. Just det. Och imorgon. Det, alltså vi kan ju aldrig utveckla någonting genom att stanna kvar idag. Nej, absolut inte. Vi måste ju gå framåt. Jag håller helt med om. Och det är då vi måste bryta bara. Det måste vi men, tänka på annat sätt. Ni har ju funnits, hur många år har ni funnits? 100 år. 105. Ni är en organisation precis som ett företag. Hur många företag har funnits i 100 år? Det finns ju några stycken, de är inte så många. Men vi har väldigt många ideella föreningar som har funnits i långt med 100 år. Ni, precis som många andra ideella föreningar, med sitt sätt att organisera sig, strukturera sig och liksom organisera sin verksamhet, driva verksamheten, har ju en fantastisk överlevnadsförmåga. Det finns någonting här. Det är så här centralt, men det finns något här som är en kärna som man inte har någon annanstans. Frågan är det den här kärnan? Är det den här kärnan? Är det medlemskapet som är kärnan? Eller är det någonting annat som är kärnan? 10 000 kronor frågan, jag kan inte svara på det. Jag skulle vilja hävda att medlemskapet, så som ni organiserar idag, så är medlemskapet så här viktigt. Och det är det som är nyckeln till att ni har lyckats överleva oss. Men, då brukar man gnälla, ja men det är så trögrörligt och vi vill förändra och hej och hår. Ja men det kanske är just det som är poängen. Det går trögt. Det är jobbigt. Demokrati är ju fasansfullt egentligen, för att det går ju så långsamt när man vill. Men, det finns ju någonting där. En styrka vill jag hävda i alla fall. Men, ja. Jag sa det bara för att... Ja, det är jättebra. Få igång här lite. Det är jättebra. Du tycker inte att jag lyckats provocera dig tillräckligt. Jag går vidare. Medlemmarna gör också, de inte bara är, de gör också organisationen. Skulle man kunna tänka sig organisation X utan medlemmar, frågar jag. Och då svarar den här personen, då är det ju någonting annat. Jag tror inte man kan tänka sig X med dess historia bakom sin organisation utan medlemmar. Då har man skapat något helt nytt, för det finns en historia som man kan springa ifrån. Det finns också en politisk ambition som bygger väldigt mycket på människors delaktighet och medverkan. Alltså, vårt sätt att påverka handlar ju faktiskt om att människor gör en jävla massa jobb. Planerar, organiserar och genomför aktiviteter. Så det är en styrka. Vore inte för medlemmarna, då vore det något annat. Och då kommer ju förfrågan, ja vad vore vi då? Och då är det bara väldigt begränsat, för de svar jag fick var, ja, antingen är det en offentlig förvaltning eller kyrkoföretag. Finns inget annat. Som de här personerna så, inga andra offentliga. Är Victor det här, då är det företaget där. Okej, samma teman här då.
Medlemmarna är, de gör organisationen, men många medlemmar är också folkrörelser. Är ni en folkrörelse? Det är ni. Okej. Okay. Den här personen, vi pratade här om antalet i intervjun, så pratade vi om antalet medlemmar. Och då sa den här personen, det finns ju en smärtpunkt här. Hur länge är vi en folkrörelse? Frågar personen sig här. Med 600 000 medlemmar definitivt, med 260 000 medlemmar i ett land som Sverige, yes. Med 150 000 medlemmar, är det mer än dubbelt så stort som det näst största partiet? Du förstår att det här är från SAP. Ja, säger personen. Men skulle vi tappa ytterligare så? Det vill säga, här finns det en gräns. När man i det här fallet då, inte anser sig vara en folkrörelse. Hur många medlemmar har ni idag? 210. Det är lite olika siffror, jag har kollat på nätet. Det är 230 eller något. Men 210, det är 210. Det senaste. 210. Hur länge är ni i folkrörelsen? Om ni har 110 000, är ni en folkrörelse då också? Är vi medlem av folkrörelsen idrottsrörelse? Ja, det är inte en egen folkrörelse. Så alltså, frågar du mig så skulle jag ju ställa mig tveksam till det. Okej. Okay. Men du tyckte att ni är en folkrörelse? När, hur länge är ni folkrörelse? Om ni skulle tappa? Nej, men jag såg oss också i ett större sammanhang, idrotten. Okay. Hur länge är idrotten i folkrörelse? Det är trevligt, vad är det, hur många medlemmar har idrottsrörelsen? Det är ingen som vet faktiskt. Nej, det är ingen som vet. Det brukar säga så, men det är faktiskt ingen som har exakta siffrorna. Hur länge är idrottsrörelsen i folkrörelsen? 3 miljoner. Är det 5? Eller hur många är det? Är det 1 miljon? Är det fortfarande folkrörelse? 100 000. I mitt material, den här organisationen som jag har bråkat med här, den som har minst antal medlemmar hade då i alla fall 15 000 medlemmar och kallas sig och kallas för folkrörelse. Den som hade flest medlemmar hade 1 miljon på folkrörelse. De kallar sig och kallas också för folkrörelse. Helt flytande här, gränsen för vad folkrörelse är, har inte att göra med antal. Nej, men då också hur man organiserar sig. Ja, ja, absolut. Det kan det vara, ja. Men nu pratar vi om antalet medlemmar. Men absolut att det var med liksom föreningsbitarna. Det är det. Ja. Men du? Ja. Alltså jag kan tycka en del av dina föreningar där då, eller organisationer. Det är ju sådana som har en massa medlemmar där man är med och ger solidaritet liksom. Till exempel? Ja, till exempel fackförbunden. Ja. Jag tror att HF har det också. Jag kan tänka mig att flyktiga partier har det också. Man är med liksom. Har inte ni någon sådana medlemmar? Inte så många. Som stöd i varje. Jo, men alltså. Jag tror att om du skulle säga det där till några viktiga hardcore KF-medlemmar så tror de lite band. De tror att de säger det också. Men det är därför att då pratar vi med ledarperspektivet. Nu pratar vi från ledarperspektivet allihopa. Mm. För vi är ju här i den rollen. Mm. Då vill man inte se det. Då vill man inte se det stödjande. Då vill man se det där. Då vill man se alla där för att de vill vara aktiva. Absolut. Ja, det här kommer vi komma in på. Men vad är en vaktig? Vad är en vaktig? För mig, nu pratar jag med personerna, jag är med i fackförbund. För mig, jag är väldigt aktiv. Men jag är bara med där. För mig är en aktiv handling att jag faktiskt har tagit beslut om att vara med där. För mig är det tillräckligt. Men jag vet hur det är. Därmed så rejtas jag ner och blir en av de här passiva, dåliga med. Nej, så kan det vara. Men det kan faktiskt vara så i dina styrksamhällen också. Om siffran inte är definition på folkrörelse, vad är det? Ja, det finns ingen. Tyvärr. Finns ingen sån, här står det skrivet i sten på en folkrörelse. Utan det är upp till dig. Så jag är en folkrörelse? Du kan. Tunnelbanan här i Stockholm som har haft reklamkampanjer. Där har man kallats för folkrörelse. Det har varit en bokklubb som kallas för folkrörelse. Jag såg idén för något år sedan. Alla medelålders män, typ jag själv, 40-årsåldern, förväntas baka surdegsbröd. Det är en ny folkrörelse. Det är ju, vad är en folkrörelse? Det är allt för ingenting. Men vi tillskriver det. Det betyder det. Men då är det ju totalt urvattnat. Om du frågar mig så tycker jag det. Men frågar politiker så är det inte det. SAP vägrar prata om civilsamhället. Jag som forskare pratar om civilsamhället och ideella föreningar.
De vill inte prata civilsamhälle. De pratar om folkrörelser bara. Det är stenhårt för dem. Nuvarande sittande regering, de får prata civilsamhälle och gör liksom politik kring det, just civilsamhälle. Susanne vägrar att prata om civilsamhälle. De säger folkrörelse. Så där betyder det väldigt mycket. Så att, det är inte så att det är urvattnat på ett sätt om man ska definiera det. Men betydelsen av ordet eller begreppet är på intet sätt urvattnat. Men det är svårt att fånga den. Det är snarare svårt. Vet du vad? Kan man tycka att Wall Street-gänget är en folkrörelse? Om du tycker det, så är det ändå. Ta sossarna då, deras, att de kletar sig fast i folkrörelse då, det är ju för att de startade en rörelse i Sverige för att förändra. Just det. När man går över till att förvalta, det kanske var det en folkrörelse längre. Idrotten, vill idrotten förändra det? Vill idrotten förändra det? Nej, tror jag inte. Då är det inte folkrörelse. Nej. Men när man börjar läsa den här definitionen som just forskare har gjort, så ser man att det skiljer ganska mycket mellan definitionerna. Det finns liksom ingen entydig definition av detta är. Men det görs väldigt mycket försök. Okej, alltså nu är jag stressad. vi tar det här med folkrörelser och många. Det här är Rädda Barnen. Bli medlem har de en sida. Och då skriver de så här: Rädda Barnen är en folkrörelse vars verksamhet och insatser i Sverige och internationellt bygger på frivilligt organiserade medlemmar, deras ideella arbete, medlemsavgifter och insamlade medel. Och det här är ett exempel på de här citaten. Sen skriver de också: för att kunna genomföra bra aktiviteter krävs många medlemmar. Många frivilliga händer och god ekonomi. Vi behöver ständigt bli fler och uppskatta varje insats stor som liten. Många. Helt centralt här. Man ska alltid vara många och man ska alltid bli fler. Och det är så här, ju fler desto bättre. Så är det. Det är i varje fall idén om att vi ska bli många och vara fler. Eller precis. Det här är fantastiskt. Jag har tagit mina skäl. Bilden är inte så fantastisk, men budskapet är fantastiskt. Ja, det här är en entré till Hyresgästföreningens distriktskontor i Malmö. De har en tavla i entrén. Den är ganska stor, den är en stor tavla. Det är det första man ser. Varje dag uppdaterar man den här siffran. Det är ju, för mig är det här en börs-VD som kollar på börskursen varje dag. Hur går det? Har du gått upp eller ner? Jätteviktigt. Det är fantastiskt att man håller sån koll på många. Tyvärr är det ju inte så. Att det alltid blir fler. Det är ju faktiskt många ideella sammanhang som tappar med det. Facken har ni varit inne på, berört. De är ju notoriska i det här sammanhanget att tappa med. Sakoöken. Ja, den här bilden är inte helt uppdaterad. Men, och så är det ju. Över tid så tappar man och ibland så kommer det. Den här organisationen, den är ännu mer illa ute kanske man kan säga. Svenska kyrkan var ju en del av statens häng. Fram till nyår 1999-2000. Sen blev det en egen förening. De tappar 60-70 000 medlemmar varje år. Har gjort det så dess. Det här är för detta ärkebiskopen som är väldigt bekymrad. Men de hade ju då 7 miljoner medlemmar från början, så de hade ju inte tag. Så det är inte någon riktig fara på taket än. Men de är väldigt bekymrade med detta. Här har man lite siffror från en svensk statsvetare som har kollat på politiska partier och utvecklingen 1991-2005. Det är en ganska grön utveckling. Det här är partier då som kommit över 4% per år. Halveras antalet medlemmar i politiska partier under den här tidsperioden. Han gör en intressant grej. Han drar ut den här bilen. Det är en trend. Det är uppgående en trend. Vad händer? Han menar att 2017, då når vi 0,17. Finns inga medlemmar av det. Man skrattar lite nervöst. Eller roligt vad det gör. Men grejen är, om vi nu tar fasta på vad de här staten sa tidigare, det är som vattnets betydelse för sjöfarten. Det är precis det som händer. Ta bort vattnet för båtarna, vad händer? Här ligger partierna på land, utan medlemmar. 2017, det är ganska snart.
Vad kommer hända då? Ingenting. Så partierna har ju redan anpassat sig där. Nu är ju samtliga partier för statligt partibidrag. Mm. Och förvandlas till kampanjorganisationer. Så att man har redan anpassat sig. Du är inne på ekonomi, ja, och det är ju helt korrekt att man kan lösa det på andra sätt. Men det består ju också av lite andra saker, de här partierna. Den interna demokratin till exempel. Vems röst är de egentligen står för och så vidare. Det är ju väldigt så akuta frågor. Men det finns ju partier i andra stans i världen som är helt utan medlemmar. Så kallade kampanjpartier. USA är också. De har knappt medlemmar. Däremot så liksom ökar de i volym i någon bemärkelse när de tar in massa val, tar de en massa kommentarer och så. Så det går ju att organisera politiska aktiviteter utan medlemmar. Men vi är ju så vana vi gör det med medlemmar. Och då hamnar vi i krisläge det här. Om det blir så. Jag tror inte att det kommer att hamna på något. Det kanske planar ut lite längre ner. De där medlemmar som försvinner, det är inte sådana medlemmar som har varit medlemmar på grund av bara av att de har betalat in en avgift. Ja, det kan det. Medlemmar som verkligen har varit i arbete och aktiva. Utan det är de här. Det är, jag har faktiskt inte den, det kanske jag svarar på faktiskt. Men bara betalat en avgift. Alltså, ja, jag ser att medlemmar i organisationen är ju bara sådana som skickar in pengar en gång. Just det, och man kan gissa att det är de som hoppar av först. Ja. Men det betyder inte att man kan vara utan dem, kanske. Eller man kan få problem om man är utan dem. 5 minuter. Ja. Nu ska vi ta en paus här. Okej. Okay. Nej, men 5 minuter kvar. Okej, okay, 5 minuter kvar. Okej. Okay. Jag fortsätter lite på din linje. Vart tar de vägen? Nu gör jag en liten rolig grej. Jag krockar de här partierna med Volt. Under samtidsperiod. Vad händer då? De har ju gått motsatta vägen. De har ju supplifierat sitt medlemsavtal under den här perioden. Sen har det bara ut och kunnat tippa lite nu. Så det är inte så att alla tappar. Andra ökar. Jag tror inte att Volten ökar som en konsekvens av partierna. Det är det jag visar. Men det intressanta är att det går liksom upp på nu. Vem vet, det kanske kommer att hamna i ett litet läge där det blir väldigt intressant för människor att faktiskt skriva i partierna. Hur ser det ut hos er då? Är det någon som har koll på medlemsstatistiken? Vi tappar. De senaste åren har vi legat ganska konstant, men vi hade ett tapp från mitten av 90-talet till början på 2000-talet. Okay. Från ungefär nivån 310-320 000 till nuvarande 210. Mm. Pratar vi aktiva medlemmar. Det är också definition av medlem, precis centralt då. Sen har vi de här stödjande medlemmarna som inte inriktar i det, så medlemskapet säger fler då. Mm. Men det vi har koncentrerat oss om organisationer är ju de som aktivt utövar. Mm. Då blir det senaste 5, 6, 7, 8 årsperioden ganska konstant, 210. Mm. Olika kategorier också. En del ökar, några går ner. Djur. Ja. Jag tänker på frågan om passiv medlem, alltså det här med hur vi värderar, den är ju oerhört intressant. För det som du säger då, jag är aktiv men jag betalar in. Men för mig är och nästan så att jag är dålig medlem. Mm. Den tänker jag att vi ska ta med oss hela gänget här. För vi har ju haft den här kategorin då, aktiv och passiv. Och så har vi själva bestämt att den aktiv som är den goda medlemmen är den som tar aktiv del liksom, och utför. Jag har ju blivit skadad av den här forskningen. Du måste också ha smittat av dig, för då tänker jag nu på riksdagsmötet nu i år. Ja. Så har man ju gjort en definition, därför att det handlar ju också om att vi plötsligt nu i kraft av att det är pengar och antal huvuden måste räknas som mycket tydligare för att det ska bli rättvist. Gubevars, då är det ju så också att en aktiv medlem nu inom idrottsrörelsen är den som deltar en gång, eller då, per år, vilket innebär egentligen den medlemmen som betalar in aktivt, en medlem som är en aktiv medlem. Absolut. Och då ska jag prata personligen här. Som sagt, jag blir skadad av den här forskningen, men jag, mina ledarskap, jag går ut i konsekvent sammanhang där man bemöter mig som passiv. Jag blir förbannad. För mig är det en aktiv handling att betala pengar. Ta ställning att vara med i vad det nu är för sammanhang. Och när man, det gör man ganska ofta. Aktiv, passiv. Och passiv är alltid negativt kommenterad. Och jag kliver ut någon sammanhang. Men jag gör det och jag säger varför.
Jag tycker din poäng är jätteviktig. Lägg av med sådana där definitioner. Jag tycker det är faktiskt rent sagt skapligt. Värdera alla lika. Man kan se det som att människor bidrar på olika sätt.